Jag heter Per-Erik Johansson och är lantbrukare här på Ekenäs gård i Kil. På Ekenäs gård bedriver vi växtodling idag och huvudinriktningen är höproduktion. Till gården hör ju också ganska stora arealer naturbeten och när vi inte har djur själva längre så arrenderar jag ut de markerna så de blir betade helt enkelt. Vi försöker ju upprätthålla både byggnader och omgivningar, både av estetiska skäl och av historiskt intresse. Jag heter Annie Johansson och jag är antikvarie på Länsstyrelsen i Värmland och arbetar med kulturmiljöfrågor. Det här området som ligger runt sjön Norra Hyn är en kulturmiljö eller ett kulturlandskap som har ett väldigt stort tidsdjup. Det som gör den här platsen unik, eller det som gör platsen till ett riksintresse, är att den har den här utvecklingen ifrån äldre tider, då menar jag järnåldern, som ett bebyggelsecentrum. Man ser alla tider på en gång på något vis. Och det fortsätter ju idag också. Det byggs ju nya hus här i området och markerna odlas fortfarande. Rör man sig ner på slätterna kring Norra Hyn så kommer vi in i höggravfälten. Gravar ifrån järnåldern, alltså den period som kommer efter bronsåldern. Flyttar vi oss ytterligare framåt i tiden så kommer vi att se en rest efter den medeltida kyrkan vid Appertin. Det är också i den här tiden som de stora gårdarna kring Appertin börjar bildas, som har sina rötter bak i järnåldern i alla fall. De äldsta utav de gårdarna är förmodligen Lökene och Illberg. Senare så kommer Ekenäs till som ligger på norra sidan utav Norra Hyn och så följs det av Appertin också. Ens egen plats i historien lägger man nog inte så mycket tanke för. Men vara uppväxt här har gjort att man har fått ett intresse för det. Och det finns bland annat en bronsåldersgrav en bit bort här i skogen och så. Så det har ju varit mänsklig verksamhet här i tusentals år då. Omgivningarna runt gården är ju uppbyggda efter naturens naturliga beskaffenhet här. Förr byggde man ju alltid uppe på höjderna. Man använde de lågliggande markerna som var bördiga då för odling. Man kan inte gräva någonstans utan att marken har varit omgrävd förut. Så det har stått byggnader och rivits byggnader i alla tider sedan medeltiden här. Jag heter Ulrika Jörnmark och jag jobbar på Länsstyrelsen i Värmland. Där jobbar jag på kulturmiljöfunktionen och jag är antikvarie. I Värmland har vi ett 70-tal fornvårdsområden fördelat över hela länet. Alla kommuner har kanske 2 till 5 fornvårdsområden. Vi satsar årligen ungefär 1,5 miljon kronor på den vården. Så om man skulle säga antal dagsverken per år så är det kring 600 dagsverken. Vi får in ansökningar varje år på att få göra fornvård på de här platserna. Då är det allt som ofta Skogsstyrelsen som kommer in med de här bidragsansökningarna, men det kan vara andra aktörer också. Och då har ju vi pengar som kommer från Riksantikvarieämbetet som vi sen får fördela ut till just vård av värdefulla kulturmiljöer. Jag heter Ingemar Lund, skogskonsulent och jobbar på Skogsstyrelsen. I det här arbetet med att sköta länets fornlämningar. Det kan handla om att vi gör gräsrensning, röjer sly, vi bygger leder, vi sätter upp skyltar, vi lagar staket. Syftet med vår fornvård det är ju att allmänheten ska få tillgång till de rika fornlämnings- och kulturmiljöer som vi har i vårt län. Det är också viktigt ur ett folkhälsoperspektiv att det finns den här sortens arenor ute i landskapet där man kan röra sig. Jo, det är ju så här att om man då inte gör någonting på de här objekterna, då inträffar någonting bara på 2 år. Att du har då sly som är över manshöjd och man ser ingenting. Och det kan också vara så att det innebär att det växer in sly då på lämpningarna.
Och rötterna förstör lämningarna. Va? Så det är liksom både det här att det förstör själva lämningarna och sen att det är inga folk som vill gå dit och vara här heller. Va? Och här på Mogården är det ju ett gravfält och här är vi flera gånger varje år. På våren är det här då röjer bort sly, gräs och öppnar upp då så att människorna när de kommer förbi här kan stanna till här och under sommaren är det mest folk som besöker det givetvis kan sätta sig här och fika och sånt. Odlingslandskapet gör sig inte själv. Många tror då att både jord och skog bara finns där. Men det ligger ganska mycket arbete som en del ligger inom verksamheterna i de gröna näringarna. Och annat ligger ganska mycket ideellt arbete, om man får säga så, bara av intresse av ägarna. Det skänktes på 1400-talet till kyrkan av ägarna som ville ha mat och logi livet ut. Plus att det skulle läsas själamässa, jag tror det var en gång i månaden in till tidens ände. Det glömde de efter reformationen. Men Gustav Vasa kunde faktiskt inte lägga beslag på det här av någon anledning. Det finns ett dokument i Uppsala på Carolina Rediviva där sitter en lång rad med sigill där ena kungen efter den andra har bekräftat att det tillhör kyrkan. Spåren runt Appertin, Illberg och Ekenäs berättar historien om hur människor bott och brukat jorden här i tusentals år. Idag lever berättelserna vidare och tack vare ett aktivt brukande av odlingslandskapet hålls markerna fortsatt öppna. Platsen är därför utvald som en riksintressant kulturmiljö. Hitta fler platser att utforska, besöka, utveckla, förälska dig i. kulturmiljöervärmland.se